Ja, då räknar jag med att jag var något så gott som det redan. Ja, vi bor ju som sagt högt uppe i Sverige. Ja, det är ju inte så många som bor här heller. Vi blir ju äldre och fall bort. Om det finns någon läkare här i närheten av Umeås så gör det ju inte. Utan man måste ju till Storuman. Eller ännu längre bort, Lycksele. Och dit är det 17 mil. Jag har använt vårdcentralen i ungefär 4 år emellanåt. När jag har behövt ta blodprover. Där tog de prover. Och som de kollade upp sen och upptäckte att det var fel. Blodvärdet var inte så bra. Och där upptäckte de att jag hade cancer i grovtarmen. Tack vare vårdrummet kom jag iväg i tid och blev opererad. Bra, då ska vi lyssna. Vi tar lungorna först och vi tar på ryggen först. Kanske 3-4 gånger per år som jag får en kallelse att jag ska ta prover. Jag vet att det går genom datorer att träffa läkare. Tack vare att vårdrummet som finansieras av EU så har vi ju bättre möjligheter vi som bor långt ifrån andra läkare. Tack vare det där virtuella hälsorummet så lever jag idag.